Ja. För att hålla bilden bra på projektorduken. Så är det satt för hela fönstret. Då upptäckte jag att det är lite rolig grej. Det där lilla, lilla hålet släpper igenom lite ljus mot projektorduken. Bara vänta lite här så. Kom igen då. Där kommer det. Här är solen projicerad på bioduken. Genom det där lilla hålet. Blåser mycket. Molnigt. Tyckte i alla fall jag var kul.